stop. Ja, ungefär. Testa det här mot andra spelare. Kari Kruma, bulletproof. Stånda lite. Roligt. Testa det här då. I en full lobby. Utan att pressa mark 2 och så här. Spräng. Stopp här. Spräng. Spräng där. Stopp. Sök upp. Full session. Okay. Som jag sa, Rockstar har lagt till liveries på de här Cary Kruma. Stånd. Eller någonting. Något har hänt med Cary Kruma, att han har blivit helt bulletproof. Man kan ha dörren öppen och fortfarande inte bli skjuten. Dörren kan vara öppen också. Jag hörde en annan YouTube-video. Man kan ha dörren öppen. Det har hänt en bugg. Det är en bugg på den här bilen. En glitch. Någon glitch och bugg på bilen som jag gjort. Rockstar har fixat någonting. Det blir någon bugg där av misstag. Stopp. Det är otroligt. Fan roligt. Helt bulletproof. Stopp. Spränga för oss. Stånd. Man kan spränga den igen, men det går inte att skjuta på den. Rockstar har fuck upp. Stånd. På något vis. Stånd. Lyckligt alla. Så att bilen har blivit... De har blandat ihop den här vanliga Kuruma och armored Kuruma. Stånd. På något vis att det har hänt någonting in the fight. Stånd. Man kan inte spräcka utan heller. Man kan skjuta ut stånd utan att spräcka utan. Hej. Fan vad laggar. Stånd. Laggar sönder. Vad heter det? Stånd. Laggar sönder. Fan.
afton. Här har jag fett, fitt stil här. Här har jag testa på. Testa på här och där. Stånd. Och testa den här videon med Rockstar ihop. Det är en bugg. Jag får blanda ihop den här videon och Arnold-klubba. Det händer någonting. Konstigt. Stånd. Konstigt. Här har jag den här. Jag tror att han är med här. Han börjar skjuta. Det är många som vet om det här. Som vet om det här. Sonny! Hej då! Så jag fick dem igen. Stånd har jag. Sorry something. Sorry, I'm sorry. Från testpersonerna. Från testpersonerna. Ha testpersoner. Det är han. Testpersoner, här har vi. Kanske sådana här Wiggle Cargo. Testpersoner. Vad är det sönder? Det går inte här. Det hjälper inte det här. Det här är bulletproof. Det här tål smällar. Stånd. Skjut då! Skjut då! Transjuli! Transjut! Skjut då! Va? Testa skjuta!
Skjorta. Ingenting händer. Bulletproof. Wait on. Skriva. Kontrollen, fuck, kontrollen fuckar upp sig. Fuck, kontrollen fuckar upp sig den varit. Varför fuckar kontrollen upp sig den? Vad fan händer? Jag går ifrån. Bulletproof. Bulletproof! Han har kubben! Kubben är också bulletproof! Kubben har kubben bulletproof! Han har kubben bulletproof! Bulletproof! Kubben har kubben bulletproof!
Hello? Wake up! Bulletproof! No, me dice Stondi. Él es el que lo ubica. How can we? I think we can do that. Oh, very good. You're gonna have to do it out for now. I can't get open. Oh. I'm about to get something more. Nej, jag är escort hjälp. Hjälp. Stormproof. I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's on the way. Okay. You stunned it. You did it. Stunned over here. Stunned coming over here. Whoops, sorry. Vad är det då? Trycker för mycket. Trycker för mycket på knapparna. Stopp! Trycker för mycket på knapparna har varit. Stopp som fan. Stopp kicken. Kicken. Bulletproof, I'm a bulletproof. Ta en bil så bounty på mig. Om stånd. Bounty på mig. Please be here. Hello. The fan is not in there. Hello. Just not some fan. Stånd fan! Så du får snabbt stånd. Läs stånd. Skynda på! Skynda på för lite! Skynda på för alla som ser på lite! Fan, fort och fan snabbt på honom. Skynda på för snabbt på fan! Skynda på för lite på honom! Spräng en jävla bil och hur är det? Stånda snabbt på huvudet. Skynda på för lite av det här! Snabbt att ta ett kukta på det. Kom igen! Kom igen! Gå inte!
Går inte! Bond. Går inte! Won't work! Won't work! Det funkar inte heller! Funkar! Stånd! Vad roligt det här var! Rockstar, fuck upp det här! Igen verkligen! Sorry! Skönt att hon inte dör direkt! Stånd där! Hon dör direkt! Och kör på dem! Smack bara, hon dör direkt! Hej! Det fuskar! Stopp! Runga sorg! Stopp! Fuskar ju! Roligt! Kom igen då! Fuskar du då? Fuskar du då? Möggen hög. Möggelrumpa. Möggel. Du har här. Stopp mögel. Mögel där. Möggelrumpa. Stånd här! Stånd står. Inte min bil! Not my car! Stånd. Inte min bil. Drummel. Inte min bil. We expect the unexpected. Sure. Stop it! I'm gone. Get me off. I'm really gone. I'm really gone. Du är först! Dödsbarn. Flytta mig härifrån! Sat dödsgubbar. Dödssatan. Han kommer här! Spring här fort som fan han kommer alltså! Spring härifrån! Självförsvar. Dödsmänniskor. Men sen ser jag att det funkar. Det andra spelare också. Så kommer den. Ta henne nu då, fan också. Jag trillar också, kul också. Fan, han var kul. Han var kul också. Fan vad det är! In i bilen här idag! In i bilfan! In i bilfan då! Fett helvete!
In i bilen är jag! För helvete, fisk! Snart fan skukar under. Dum fan, snart skukar. In i bil, fan är jag! Helvete, in i bilen är jag. Skynda på, spåra in! Spåra in, fan! Spåra in fort som fan, alltså. Spåra in, men upp på pressen! För helvete! Vad händer nu för något då? Så vad händer egentligen nu då? Fan gör du någonting? Fan gör du någonting? Fan gör du någonting? Daj! Fan gör du någonting? Vad fan gör du någonting här? Men fan då! Kommer något då? Eller skitord. Men spring härifrån för helvete! Fan då, ja. Så jävlas för mig. Så fan jävlas för mig. Fan. Kom igen då för helvete, ja. Så jävla helvete. Spåning din här borta, fan, för dumma huvud. Spånings fan, svar. Spåning fan, snoppar. Spånare. Miss! Miss, lilla jävel! Missa! Och kissa! Stanna för det där! Missa din fan, så! Han är jävla hänger! Tratt får man ifrån till unga. Lucky wheel, fan! Fan, jag spannade inte Lucky wheel igår. Jag spannade inte Lucky wheel igår. Det laggar sönder. Smock som står, står. Smock i huvudet. Smocka sväll. Fett kus. Fett kok. Fett kok. Spring då för fan in i kasinot. Spring in i kasinot för fan. En shabba. Stånd. Stånd. Den shabban står här. Han leker med honom. Han har också många smällar. Många smällar. Många smällar innan han har... Jag tror många explosioner. Här blir det. Så. Stånd. Den var bortflyttad. Stopp den. Ståndet. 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 Svettas. Lucky wheel, lucky wheel, lucky wheel, lucky wheel, lucky wheel, lucky wheel. Jag stannade inte Lucky Wheel igår. Förstånd. Förstånd. Han inte förstånd. Stånd igår. Spinna. Spinnkuk. Spinn då! Kläder! Stopp! Black heavy utrustning. Stopp!
funkar det bara. Vad roligt. Smock, smock. Smockkul alltså. Smockkul. Smockroligt. No, me dije. No, me dije, ni decir. Salida, salvo. Funkar inte som vanligt, inte den här funkar inte som vanligt. Den packar upp sig, som vanligt, så packar upp sig. Ja. Ska jag säga att det funkar?